Jajamensan, hjärtligt välkomna till dagens avsnitt av Scania Truck Driving här på min YouTube-kanal. Vill du prenumerera på min kanal, då klickar du på prenumerera-knappen och sen så följer du mig. Kan vi nå 100 följare, då blir jag jätteglad. Och massor med tummar upp för den som följer mig. Och så får du gärna lägga in en kommentar om du vill och ta och skriva. Jag vet inte. Och glöm inte att klicka på ringklockan, för då ser du vad som kommer upp här på kanalen. Men nu tänkte jag att vi skulle hoppa in och köra lite Scania Truck Driving. Så haka på! Oj. Oj. Inte bra. Thank you.
vi ta den där kameravinkeln.
Jajamensan, det var det det. Ska vi se. Det var några som gjort det. På den där och se hur svenska man gjorde. Sätt på maken. Hej och hå. Då ska vi se färjan. Vi kikar hur det gick för Finland. Se hur det går för mig att åka ombord på en färja.
Yeah. Nu ska vi se. Jag fastnar. Jajamensan, så där gick det för jag. Då ska vi se om jag lyckas och greja det där då. Då ska vi se hur det här kommer att gå.
Det är bra. Thank you.
Jajamensan, det var allting som jag hade tänkt att fixa för idag. Men tycker du om den här videon som du satt och kikade på, då kan du klicka upp en tumme upp. Tycker du inte om den här videon, då klickar du ner en tumme. Eller så söker du upp mig på Instagram och följer mig där. Men nu tänkte jag ta och tacka för mig, och sen ses vi och sen på återseende. Bye.